vi spela vår sista match då. Bra! Full fart direkt! Hela tiden full fart. Inte alla på pucken. Försök att ha en, max två på pucken. De andra ska istället hitta ytor. Hallå! Tjena! Gå ut och kul allihopa, okej? Samma gäng nu då? Nej, det vet jag. Nej, det är inte. Nej, det är inte. Det var värsta sätt. I den åldern. Bra pass, Lindor! Kör vi mål! Det blir allvarligt. Försök bort! Grabbar. Grabbar, ni är pigga, ni är starka, det är bara att köra nu. Ni är bra tränare. Ni har ju inte ork som helst.
gubbar. Alltid klubbar med isen hela tiden. Kom igen. Jag kan inte klippa. Måste ha klubbar med isen, killar. Vad sa du? Skit i det. Spelar ingen roll. Jag vill kalla dem klippa. Men ni gjorde ett grymt mål tillsammans allihopa. Alltså ett riktigt lagmål. Brinken är bra, men ändå... Det är inte bättre än oss. Det står 1-0. Kom igen, gubbar! Nu åker vi skridskor! Kom igen! Får vi 2? Ja, just det. 2-1. Nej, 2-0. De har gjort 1-0. Det där målet som de gjorde genom sig. Han gjorde... Vilka fina skott. Såg ni det? Det stod tre man från vårt lag framför mål och väntade på pass där, gubbar. Kom upp med blicken. Och ner med klubban i isen. Var det han som gjorde mål igen? Det är lagmål, det är det finaste som finns. Varför gör du som? Jag gjorde det som... Jaha, han gjorde passen. Passa på! Höger på!
gästen. Pappa, kan jag leka med Clifford idag? Nej, men vi ska ju hem sen. Ja, vi får ju också gäster. Nej. Vatten. Det är bara några biten kvar nu, gubbar. Va? Man är ju så här riktigt roligt. Det är ju riktigt bra spel här. Kasta upp pucken snabbare. Hoppas inte det är skolmål då. Ja, vi har gått bra. Du tittar upp och försöker hitta pass.
nu, nya möjligheter till mark. Clifford, hej. Sök hit. Stå på fel sida, där ska du stå. Clifford! Bra byte! Bra passningsspel! Jag ser att ni är uppe i ryggen för att hitta pass. Alla rör på sig hela tiden. Klubban i isen. Mycket snack. Bra jobb framför mål. Härligt killar! Det här bytet kan ni vara nöjda med. Det är riktigt bra. Nu grabbar. Nej. Du får jobba lite.
Thank you.